Hallå! Jag tänkte visa hur man kan pilla lite på sin metainformation för att till exempel uppdatera hur ens navigering ser ut om man vill använda ikoner i den. Och för att veta vad man jobbar med så behöver man är det enklast att kunna debugga i Pico. Vilket gör att man i sin config.yml behöver sätta igång debug. Så under twig config så finns det en debug som man ska sätta till true. Det här tillåter oss att använda twigs version utav vardump. Vilket gör att vi kan i vår twig-fil, till exempel då i vår navigering här, som är den delen, så kan vi för varje page så kan vi göra en dump page. Så gör vi. Och om vi sen går in på sidan så kan vi se att den skriver ut en hel mängd med information. Men det här är lite svåröverskådligt. Utan jag vill ju bara veta metainformationen. Så jag testar att skriva page.meta istället. Och då ser vi, första är metainformationen för home, andra är för about och tredje är för report. Härligt. Så hur ändrar vi faktiskt vår metainformation då? I index så kan man bara lägga till en egen metainformation här. Så som exempel, jag vill ändra ikonen på min home-del i navigeringen. Så den här home, nu syns det ju inte jätteväl här i och med att jag har, men om vi kommenterar ur den. Så jag vill byta ut min home här till en husikon. Så jag lägger tillbaka den. Och i min metainformation så lägger jag en ikon. Och för tillfället så kan vi nöja oss med att bara skriva testing. Laddar vi om med debuggen igång så kan vi se att vi har nu fått en icon testing. Men den finns ju bara med i home eftersom att det är den enda vi har lagt den i. Och då vet vi ju utifrån att i index.config, om vi har page.meta, då borde jag kunna dumpa page.meta.icon. Då ser vi att den är null på de två. Men på home är den testing. Så då kan vi se hur vi faktiskt kan jobba med det här. Så här har vi den som skriver ut nuvarande länk. Den behöver jag ju skriva om lite. Så jag radbryter. Så i min länk. Så page title vill jag ha kvar. Men vi börjar. Så vi skriver en, vi vill ha logik, så om, behöver jag parentesen? Nej, behöver vi inte. Meta. Ja, just det, ja. Apropå detta. Om ni bara skriver meta.icon så går den till sidans metainformation, den som är i understreck meta. Men vi vill ju använda varje individuell sida, så vi behöver skriva page.meta. Så den väljer från page array. Så om page meta-icon, den kollar om den, alltså om den överhuvudtaget är satt, så vill jag skriva ut en i-class. Och sen vill vi ju stänga den i. Om vi snabbt bara går in på, här har vi fontosen. Så kan vi se att den vill ha fas far home. Så jag kopierar den. Och så stänger vi dig. Så går jag till min sån här. Där får jag ju hela, men jag vill egentligen bara ha klassnamnet. Så likadant som vi har gjort med som vi gjorde med våra ikoner i social, kan vi nu göra i vår metainformation för
varje individuell sida. Så här då så ska jag ju då skriva ut page.meta.icon. Men det här är ju inte så snyggt. För vi tar en end if där. Och sen klipper vi bort dig. Om vi laddar om nu. Så ser vi, nu försvann ju min text. Och om vi tar bort dig också. Så då har vi ju, då försvann mina två andra länkar. Och om jag lägger tillbaks titelutskriften. Så skriver den ju ut, ja, huset bredvid home. Men jag ville byta ut home helt mot en ikon. Så jag bara utökar den med en else. Det är ju inget jättenytt för er om, i och med att vi har suttit med if else innan. Men så här kan man göra i Pico. Eller i Twig. Så laddar jag om. Så då ser vi, jag bytte ut min home mot ett hus. Men jag har fortfarande home i min, uppe i fliken. I och med att den skrivs ut på, baserad på title på sidan. Så om page meta icon är satt så skriver jag ut den. Annars så skriver jag ut page title som måste finnas för att sidan ska överhuvudtaget ladda. Jag sätter icon i fas eller i min index. Så till exempel på about skulle jag kunna lägga in en icon. Och så tar vi font awesome person. Då kan vi se om vi får head, kanske det vi vill ha. Där är den. User-ikonen. Så vi vill ha fas user. Och så laddar vi om. Och då kan vi se att den ser att det finns en ikon och den byter ut den. Så det är ett sätt att pilla lite med metainformation. Och om det är något annat man vill ladda in på det här sättet så kan man alltid testa den lite själv. Det var det jag hade att visa. Ska vi då.